Har svensk moralisk konsensus bidragit till att barn farit illa? Allt mer tyder på detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. I början av 2000-talet började apatidiagnoser ställas på nyanlända flyktingbarn. De som ifrågasatte denna diagnos kritiserades mycket hårt, ofta med insinuans om främlingsfientlighet och moraliskt oacceptabla bevekelsegrunder. På senare tid har dock allt mer information framkommit som indikerar att många av dessa diagnoser varit felaktiga, och att svensk vård genom bristande genomlysning av frågan istället bidragit till att många barn farit illa. Hur ställdes diagnoserna? Varför fick frågan så dålig genomlysning? Och vad händer med ett samhälle där moralisk konsensus förhindrar ett öppet samtal? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem om du swishar en slant eller stöttar mig via Patreon genom något av betalningssätten här ute. Min YouTube-kanal är helt självfinansierad och skulle inte kunna fortsätta utan ert fortsatt generösa stöd. Glöm inte heller att klicka på prenumerera-knappen här nedanför om du inte redan har gjort det, och klicka även i klockan och välj alla för att få notiser varje gång jag släpper en ny video, vilket jag gör som ett urverk varje lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om apati, auktoritet och ansvar. Häng med! Ordet apati kommer från grekiskans apatheia. Ordets stam är patos, vilket enkelt uttryckt betyder känslor. Prefixet a indikerar avsaknad av. En apatisk person kan alltså beskrivas som uppgiven, passiv och frånvarande. Det finns många olika uppfattningar om vad som orsakar apatitillstånd. I fallet med de apatidiagnostiserade flyktingbarn som kom till Sverige under det tidiga 2000-talet ansågs apatin bero på ett trauma orsakat av asylprocessens osäkerhet, parat med ett förflutet präglat av våld och övergrepp i hemlandet. En hätsk debatt blossade kortvarigt upp där kritiker av apatidiagnosen anklagade barnfamiljerna för att manipulera fram detta tillstånd hos sina barn i syfte att få permanenta uppehållstillstånd. Dessa kritiker angreps å sin sida mycket hårt som kallhjärtade cyniker och möjligen även som främlingsfientliga av de som företrädde traumaförklaringen. Journalisten Gellert Tamas, som tidigare bland annat vunnit journalistpriset Guldspaden för sin bok om Lasermannen, gjorde 2006 ett reportage för SVT:s program Uppdrag granskning, i vilket han kritiserade de statliga utredningar som gjorts gällande de apatiska flyktingbarnen. Utredningarnas syfte var att kartlägga och förebygga apatifenomenet som enligt de undersökningar man gjort visat sig nästan uteslutande existera i just Sverige. Vidare undersökningar konstaterade även att en majoritet av de diagnostiserade barnen kom från forna Sovjetstater eller länder på Balkan. Bland dessa kom de flesta fallen specifikt från minoritetsgrupperna uigurer och romer. Utredningen fastslår att det varken existerade någon vedertagen diagnos eller behandling av det fenomen som kommit att kallas uppgivenhetssyndrom. Underlaget visade istället att barnen ofta tillfrisknade i samma stund som föräldrarna fick permanent uppehållstillstånd. I undersökningsunderlaget står exempelvis att läsa: Patient 150, pojke 13-15 år, Ryssland. När föräldrarna sett att apatin inte hjälpte en annan familj till uppehållstillstånd ändrades föräldrarnas förhållningssätt, vilket ledde till att sonen tillfrisknade på en dag. Patient 158, pojke 8-12, Ryssland. Symptomet varierat beroende på var i asylprocessen familjen befunnit sig. Barnet reste sig upp efter beviljad asyl. Patient 159, flicka 16-20, Ryssland. I samband med avvisning reste sig patienten själv ur sängen efter att ha legat mer eller mindre apatisk och sondmatats. Sammanfattningsvis ställer sig utredarna kritiska till den mediala hanteringen av det så kallade uppgivenhetssyndromet, vilket man ansågs ha förvrängts för att tjäna politiska och ideologiska syften. Geller hävdade å sin sida att utredningarna saknade bevis för manipulation, och hans reportage för Uppdrag granskning belönades av Public Service-klubben med det möjligen oavsiktligt tvetydigt döpta Ikaros-priset. Gellert följde 2009 upp sitt material från Uppdrag granskning med boken De apatiska, om makt, myter och manipulation. Boken kritiserades för att ägna sig åt både karaktärsmord av meningsmotståndare och för att innehålla åtskilliga rena faktafel. Den beskrevs samtidigt av Dagens Nyheter som
ett av efterkrigstidens viktigaste reportage. Det mediala genomslaget blev massivt, och Gellers insatser tog som en bred intäkt för att apatidiagnosen var en autentisk psykisk sjukdom. Nya siffror från Migrationsverket visar att de håller på att bli fler. Sait är 16 år. Han har legat så här i ett halvår. Hans storebror är helt onåbar. Vidare problematisering av de apatiska barnens situation blev efter detta mycket svår. Kritik kunde, understöd av en allt starkare moralisk konsensus, skjutas ner som inhuman, oempatisk och ibland direkt rasistisk, med digra sociala och professionella konsekvenser för den som uttryckte ett oönskat perspektiv. Den 23 september 2019 publicerade journalisten Ola Sandstig i tidskriften Filter ett reportage i vilket två nu vuxna personer öppet berättade om hur deras föräldrar hade tvingat dem att som barn spela apatiska för att deras familjer skulle få uppehållstillstånd. Reportaget berättar i hjärtskärande detalj om hur dessa barn misshandlats av sina föräldrar och skildrar åtskilliga möten med sjukvårdspersonal som både medicinskt och socialt insåg att något inte stod rätt till. Ändå sa ingen något. Varför? Det var så många vuxna inblandade och ingen kunde ingripa. Ingen ingrep. Tog mig åt sidan någonting. Alltså jag visste liksom inte när skulle jag sluta spela. Skulle vi få uppehållstillstånd? Sandstigs reportage refererar till norska behandlingsjournaler som påvisar att flera av barnen blev bättre när de skildes från sina föräldrar. Fallet Arthur framhålls som ett exempel där barnet nådde Norge passivt sittande i rullstol, men efter bara 2 veckor av norsk vård tillfrisknade Arthur så pass att han både gungade, byggde lego och spelade kort med sin bror. Föräldrarna tog då barnet med sig tillbaka till Sverige, och 2 månader senare var Arthur åter rullstolsbunden och matades med sond. Det finns åtskilliga liknande exempel att läsa i de norska journalerna. Tamas hävdar å sin sida att de apatiska barnens tillstånd kunde fluktuera och att han valt att fokusera på vad han uppfattat som avgörande uppgifter. Ytterst sett blir detta en värderingsfråga. Hur avgör man vad som är avgörande uppgifter i en komplex och svårutredd fråga som gäller barns hälsa? Hela denna process sätter fingret på något som är mycket större än både sakfrågan om de apatiska barnen och Tamas uppsåt. Den tvingar oss att ställa frågan: hur hanterar den svenska kulturen komplexa och svårutredda etiska frågeställningar? Det är rimligt att utgå från att samtliga parter i frågan om de apatiska barnen ansträngt sig för att från sin egen horisont bidra till en konstruktiv hantering av en svår situation. Både de utredare som ställde sig kritiska till apatidiagnosen och Geller Tamas som förfäktade apatidiagnosens legitimitet försökte sannolikt hederligt bidra med kunskap i frågan. Sverige svek dessa barn, inte genom att olika ståndpunkter yttrades utan genom kollektivism, genom att låta behovet av en svartvit och enhetlig moral trumfa en frodig och vildvuxen debatt, genom att hysa sociala bestraffningsmekanismer som skapar apatiska vuxna. Det socialpsykologiska begreppet grupptänkande beskriver en social gemenskap där gruppen värdesätter enighet högre än ett kritiskt förhållningssätt till gruppens idéer. Grupptänkandet uttrycks genom att ingen vill bryta mot rådande värderingar. I don't know. What do you think? Eftersom man vill upprätthålla upplevelsen av en sammansvetsad lojalitet. Efterhand blir dock strävan att uppnå konsensus så hög inom gruppen att gruppmedlemmarna börjar åsidosätta realistiska värderingar och utvecklar ett skevt förhållande till själva verkligheten. Stay calm, this is not happening. Oviljan att framföra kritik gör också att en omedveten censur byggs in i gruppdynamiken. No, this is great. Gruppen tenderar gradvis att tro att besluten den fattar är bättre än de besluten i själva verket fattar. It's not just the press. Everyone agrees. Och man anser att man på grund av sin höga moral kan bortse från konsekvensanalyser. Detta beskriver de apatiska vuxna som hellre lät barn fara illa än att sätta sig upp mot gruppens moral. Det är fruktansvärt därför att vi i vården har bidragit till svåra övergrepp. Och det här visste vi om. Jag pratade med kloka erfarna kollegor i Stockholm, de höll med mig allihop. Men hela frågan kidnappades av
en speciell barnläkarförening för flyktingbarn. Och de fick också så småningom hjälp av journalisten Gellert Tamas. Så det gick inte att säga sanningen. Detta beskriver den kultur som håller upplevelsen av en perfekt moral högre än verkliga sakförhållanden. Detta beskriver den kultur som bestraffar avvikelser med social uteslutning. Grupptänkande kan få mycket stora konsekvenser eftersom besluten tenderar att bli allt sämre i paritet med att gruppens verklighetsbild allt mer avlägnar sig från konkreta sakförhållanden. All a question of what you want to believe in, and I happen to have more experience in these matters than you do, I think. Om och om igen upprepas detta mönster i Sverige. I allt från migrationspolitik till kriminalitetsutveckling och klimatkris. Trycket på konformitet upprätthålls tills någonting slutligen brister. Följt av yrvaket apologetiska och revisionistiska utspel. Vi var naiva, ingen visste, jag vågade inte säga något men jag knöt näven i fickan. Detta är det kollektiva sveket mot de apatiska barnen, mot de nyanlända, mot de brottsutsatta, mot de som ännu hoppas få pension. Sveriges långa tradition av homogenitet och grupptänkande Vi gör en ryggböjning och så tar vi steg till sidan. Fungerar allt sämre i en globaliserad värld som i allt högre grad präglas av pluralism. För att Sverige ska kunna frigöra sig från grupptänkandet fordras en social gemenskap som uppmuntrar till oliktänkande, som uppmuntrar till ett kritiskt förhållningssätt till idéer och förslag utan att döma dem. Och detta är någonting helt väsensskilt från den av kollektivismen försåtligt internaliserade så kallade normkritik som exempelvis 2016 fick journalisten Per-Axel Jansson avskedad från Utbildningsradion efter att han ville göra ett reportage om normkritik som norm. Detta kräver istället i grunden tolerans inför de åsikter man själv inte håller med. Det innebär att omfamna oenighet utan att hysa föreställningen att ens meningsmotståndare är omoraliska eller okunniga. Man sonar inte brottet mot de apatiska barnen genom att bestraffa anhängare av Gellert Tamas perspektiv på det sätt som anhängare av Gellert Tamas perspektiv bestraffade sina meningsmotståndare, utan genom att inse att det är den bestraffande gruppens kollektivism som är själva problemet. Först vid denna insikt kan vi som kultur upphöra att bete oss som apatiker och istället i kraft av rakryggad individuell mognad stå upp som vuxna empatiker. Tycker du att individuell frihet och ifrågasättande är bättre redskap för att hantera en komplex tillvaro än kollektivism och bestraffning? Eller tycker du att jag har helt fel? I båda fallen så tycker jag att du kan sprida den här videon och prenumerera på min YouTube-kanal. Jag välkomnar nämligen all respektfull kommunikation från både meningsfränder och motståndare i kommentarsfältet här nedanför. Jag heter Henrik Jönsson och jag omfamnar verklig mångfald under ansvar. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.